Är den här ens på? Hej och välkomna till min YouTube-kanal. Jag ska börja videon idag med att säga att jag är väldigt förkyld, så att ni får ha förståelse för det. Och sen så ska jag också be om ursäkt att mina videos är dålig filmkvalitet på, eftersom att jag inte just nu har min systemkamera hemma hos mig, och inte något annat alternativ än att filma med webbkameran på min dator. Det är många som undrar varför jag har rakat av mig håret. Så idag tänkte jag berätta det. Det började med att min mormor fick cancer. Och jag har alltid sagt att om någon av mina nära och kära skulle få cancer och börja tappa hår, så ska jag raka av mig mitt. För att stötta dem. Och min mormor började tappa sitt hår. Men jag var för feg för att raka av det just då. Så ungefär 1 år senare så har jag rakat av det. Och har startat en insamling till Cancerfonden. Kommer lägga länk till den insamlingen här i beskrivningen. Och jag kommer även lägga in hur man smsar in 50 kronor här. Det här med att jag rakade av mig håret, det har fått både positiva reaktioner och negativa reaktioner. Folk har sagt hoppas din mormor dör. Folk har sagt att jag är ful. Folk har sagt att det var onödigt. Och så vidare och så vidare. Saker som inte är okej att säga liksom. Saker som tar väldigt hårt när man väl hör det. Men å andra sidan har jag också fått massa positiva kommentarer. Folk som säger att jag ser bra ut. Folk som säger att det passar mig. Folk som säger att jag är stark som gjorde det. Att det är respekt det jag gjorde, vad nu det menas med det. Folk har sagt att det är häftigt att jag tänker som jag gör och att jag är modig. Och jag vill bara säga till alla er som stöttar mig, jag älskar er så mycket. Det känns skönt att folk finns vid min sida och verkligen stöttar det jag gör. Så, ja. Tack för att ni finns. Sen tar jag det här väldigt mycket på mitt mående. Jag kan inte riktigt förklara, men den här hemska sjukdomen, det är liksom, jag önskar inte ens att min värsta fiende får gå igenom att någon av dens nära får cancer liksom. Min mormor har alltid funnits där för mig, alltid stöttat mig. Och det är så svårt att se henne brytas ner bit för bit. Allt kretsar helt plötsligt runt hennes sjukdom. Det var jobbigt att se hur hon blir sämre och sämre. Min högsta dröm är att det någon gång i framtiden ska finnas ett botemedel mot cancer. Att cancer ska försvinna helt och hållet. Att det blir en sjukdom som bara dör ut. Att man ska kunna säga att jag kan rädda alla som har cancer. Jag vet att de räddar många som har cancer och
så, men i vissa fall har det gått så långt att man bara kan bromsa det ett tag. Men man vet inte hur länge. Det här blev en väldigt kort men allvarlig video. Och jag hoppas att vi ses i nästa video. Prenumerera och kommentera och likea. Kommentera gärna vad ni vill se på min kanal. Så hörs vi.